Furion. Och så drar Volk, varför vill du dra kort liksom? Du drar ett kort, drar två HP. Kortet kostar en mana. Ja. Dåligt. Jag är ute efter Warlock-korten. Man typ inte ens använda sin jävla Hero Power. Nej, jag vet vad du kan göra om du får ett Inspire-kort som är helt bra och värdelöst. Infinite ping value. Oh my god, nej. Give me a quest. Jävla skitkort. Man, quest accepted. In for Big Game Hunter. Life CPU. Wow. Do you need a blessing? Jag måste spela där först. Och så får du en till sån. Nej, just det, tre. Så spelar vi ett kort. Ja, du har redan vunnit. Måste du gjort, va?
så. En man, han räckte inte till. Dra ett kort. Det här kan rädda mig. Det här kan rädda mig. Snälla. Nej, det var inte det kortet jag ville. Skit. Aha, jag ser räknar ur. Quest accepted. Wow. Wow. Det finns... Jag gillar tröjan. Shields up. Jag har full kontroll på det. None shall pass. Wow. Jaraxxus, Eleanor Lord of the Burning Legion! Elune, guide my lands. Unleash the beast for the wild. Wow. Top deck. Letar verkligen efter Mal'Ganis, eller hur? Alltså... Engaging TC-130, mental dislocator! Mina taktiker alltså. Komplicerad taktik för den som bordet. Nej, sluta. Alltså, swipe. Nej, inte ta bort den! Inferno!
must safeguard the light. For the wild. Hopp. Hur fan? Vet, alltså, jag har redan vunnit, vet du vilka kort jag har på nära? Nej. Om du säger att det börjar på G och slutar på Euraxes ett par gånger. Fullstackat Euraxes typ. Ja, snart. Okay. Yep. Jag kunde ha överlevt Spatcher Rexes innan. Jag hade Tree of Life. Jag tänkte dra den på samlingsstonen, men du typ bara nej, det får du.